Jag visste redan när jag gick på dagis vad jag skulle bli. Det är pappa och jag alltid hållit på och farfar. Och man har inte tänkt i något mycket andra barn. Jag har varit alla lov och alla helger och all ledig tid. Jag har varit i skogen alltid från det jag var så länge jag minns. Jag vet hela tiden vad jag ska bli och jag har sagt att det där behöver jag inte för jag ska bli renskötare. Jag går min egen väg och det vet alla att jag inte så brydd om vad andra tycker och tänker, utan jag går min egen väg och jag är alltid kärringen mot strömmen. Jag gör som jag har tänkt. Och nu har jag startat ett projekt som heter Flackaberg sameläge kallas det. Jag börjar från 15 maj 2012 och kommer leva ett helt år med renarna. Så jag har hållit på med det i vinter och göra en del tamrenar som jag ska ha till både packdjur och dragdjur. Jag ska ju kunna färdas mellan de olika boplatser mellan kåtorna kommer jag färdas. Med körrenar. Jag ska försöka att leva så som på gamla tider så mycket som är möjligt. Och i samband med det här så kommer vi ha turister som kan ha möjlighet att komma och besöka oss och få mer information om hur renskötseln går till och hur både historiska perspektivet och dagens perspektiv. Det mesta filmer och sånt som finns om samer är ju om fjällsamer som är i fjällen på sommarhalvåret, sommaren och hösten och bara kommer ner i skogslandet på vintern. Men vi är ju här nere med alla dess bekymmer och befolkningar och det året om, så vi har ju lite andra problem än vad de har kanske. Konflikten är ju mot alla som vill in på våra marker och det är ju skogsbruk och gruvnäringar och allt möjligt, vindkraft och allt som kan tänkas, vattenkraft, allt vill ju in på marken. Vi får ju bråka mot allt och alla. Rovdjuren, vi bestämmer inte själv över någonting. Utan vi ska finnas i vad politikerna tycker och tänker om sitter i Stockholm, så det är ju lite halvirriterande. När ni ska ha dem där och ni får ersättning, vad hjälper ersättning om jag inte har några renar kvar, då får jag ingen ersättning. Jag heter Henrik Andersson och jag är född och uppväxt i Polkem, som ligger mellan Gällivare och Boden. Jag är näst yngst i hela samebyn och jag har varit yngst i många, många år. Och nu har ju brorsan börjat så då är han yngst, men annars så. Det finns som inga yngre i våran sameby, utan det är de flesta är 50 plus och de allra flesta är kring 75-80. På skolan det håller man på att tracka på en redan när man börjar skolan att jävla lapp jävla. Jag har aldrig varit så brydd, jag har sagt att det är jag. Ska kunna färdas mellan de olika boplatser mellan kåtorna kommer jag färdas med körrenar. Jag ska försöka att leva så som på gamla tider så mycket som är möjligt. Och i samband med det här så kommer vi ha turister som kan ha möjlighet att komma och besöka oss och få mer information om hur renskötseln går till och hur både historiska perspektivet och dagens perspektiv. Jag går min egen väg och det vet alla att jag inte så brydd om vad andra tycker och tänker, utan jag går min egen väg och jag är alltid kärringen mot strömmen. Jag gör som jag har tänkt och nu har jag startat ett projekt som heter Flackaberg sameläge kallas det. Jag börjar från 15 maj 2012 och kommer leva ett helt år med renarna. Så jag har håll på med det i vinter och göra en del tamrenar som jag ska ha till både packdjur och dragdjur. Jag visste redan när jag gick på dagis vad jag skulle bli. Det är pappa och jag alltid hållit på och farfar. Och man har inte tänkt i något mycket andra barn. Jag har varit alla lov och alla helger och all ledig tid. Jag har varit i skogen alltid från det jag var så länge jag minns. Jag vet hela tiden vad jag ska bli och jag har sagt att det där behöver jag inte för jag ska bli renskötare.
det mesta filmer och sånt som finns om samer är ju om fjällsamer som är i fjällen på sommarhalvåret, sommaren och hösten och bara kommer ner i skogslandet på vintern. Men vi är ju här nere med alla dess bekymmer och befolkningar och det året om, så vi har ju lite andra problem än vad de har kanske. Konflikten är ju mot alla som vill in på våra marker och det är ju skogsbruk och gruvnäringar och allt möjligt, vindkraft och allt som kan tänkas, vattenkraft, allt vill ju in på marken. Vi får ju bråka mot allt och alla. Rovdjuren, och vi bestämmer inte själv över någonting. Utan vi ska finnas i vad politikerna tycker och tänker om sitter i Stockholm, så det är ju lite halvirriterande. När ni ska ha dem där och ni får ersättning, vad hjälper ersättning om jag inte har några renar kvar, då får jag ingen ersättning. Jag heter Henrik Andersson och jag är född och uppväxt i Polkem som ligger mellan Gällivare och Boden. Jag är näst yngst i hela samebyn och jag har varit yngst i många år och nu har ju brorsan börjat.